ÖSK-TV presenteras i samarbete med Endit, enkel IT. Helt okej match från vår sida. De har lite tryck, de får lite tryck på oss i andra halvlek där. Samtidigt så har de ju nästan 2000 som skriker och hejar så pushar på dem extra mycket, så att det gör väl en helt okej match. Hur kändes det då i andra halvlek att ha den klacken i ryggen? Det är bara roligt tycker jag. Det är lite svårt att kommunicera bara med mittbackarna, men jag tycker bara att det är roligt, vare sig det är hemmasupporter eller bortasupporter när det är stämning. Hur bedömer du målet? Vad är det som händer där? Överlång, jag vet inte, men den kom på bakre. Vi ska väl veta om att den går mot Emil, för Broberg säger ju till han någonting precis innan han går ut och ska slå den. Så att jag missbedömer lite, har lite hybris fram och så får han nicka in den. Du gör ju en makalös räddning strax innan det är 74 minuten där någonstans. Berätta om den. Inspel från min vänster, ganska löst inspel. Jag tror det ställer vårt försvar lite. Ja, jag väntar bara på att de ska skicka bort den. Och sen, men den går fram till Prio där. Och jag försöker bara komma in så snabbt som möjligt i kassen. Och jag får väl iväg en liten fjösare som jag får av vänster den på och lyckas avstyra. Framröstet till matchens liv här också. Hur känns det då? Alltid roligt att folk uppskattar det man gör. Men får man inte med sig 3 poäng så är det oväsentligt. Vad tycker du ändå ni ska ta med från den här matchen till in i uppehållet och till nästa match mot Norrköping som kommer hit? Jag tycker ändå att vi skapar ändå bra lägen. Vi har speciellt spetteams där som Kenneth gör en jättebra räddning på. Jag vet inte faktiskt något speciellt. Det är svårt att säga direkt efter nu. Så här. Vi skapade ganska många chanser. Vi hade en som varit rensad på mållinjen och några till chanser. Kanske ska vara lite kliniska i våra avslut. Och sen samtidigt slarvar vi i defensiva fassa. Där vi kunde ha fått bort bollen, men det gjorde vi inte och det blev mål. Om man ska sätta fingret på någonting då, vad tycker du är som saknas? Det är som jag sa, att vi inte är tillräckligt kliniska i offensiva box och i defensiva box så slarvar vi med försvarsspelet. Vad tycker du om din egen insats idag? Helt okej. Okay. Alltså jag har fortfarande mycket att lära mig i den defensiva rollen. Exakt vart jag ska vara och så, men det känns bättre och bättre för varje match. Vad tycker du att ni ska ta med från den här matchen till Norrköpingsmatchen som väntar efter uppehållet? Jag vet inte. Det är som sagt, det är svårt att analysera direkt efter matchen.